När du ska skapa en struktur för kursen så gör du det här ute i navigationsträdet helt enkelt genom att klicka på Lägg till och välja att du vill lägga till en mapp. Men innan du börjar skapa dina mappar så bör du ha tänkt igenom vilken struktur du ska använda i kursen. Och där kan man tänka på olika sätt beroende på hur kursen är upplagd och hur det är tänkt att man ska arbeta i kursen. Man kan välja att skapa en struktur som bygger på de moment som kursen består av. Man kan göra den tidsbunden eller man kan sortera materialet efter vilken typ av material det är. Men oavsett hur du bygger din struktur så får du nog vara beredd på att du kommer att behöva förklara strukturen emellanåt. För det som känns logiskt för dig, det kanske inte alltid känns logiskt för alla studenter. Det finns ett verktyg där man kan hjälpa till och förtydliga strukturen som heter planeraren. Men det kommer vi inte att ta upp i den här filmen. Utan jag tänker istället köra igång och skapa min första mapp. Och jag brukar nästan alltid börja med en mapp som heter kursinformation och som jag använder till att lägga övergripande information i. Så jag tar och skriver namnet på vad mappen ska heta och sen går jag längst ner och väljer att spara den. Och nu kommer en lite farlig grej. För nu föreslår It's Learning att du kanske vill hantera mappbehörigheter. Men det ska du nästan aldrig göra, för standardbehörigheterna är precis vad man behöver i de allra flesta fallen. Mappbehörigheter använder du om du vill stänga ute studenter eller om du vill ge några studenter extra behörigheter. Men det kommer vi inte att ta upp i den här filmen, utan det återkommer längre fram i resursen. Utan jag tar och hoppar ut här och lägger till min nästa mapp. Och jag har gjort det enkelt för mig i min exempelkurs, för jag ska bara ha tre mappar till att börja med. Och nu lägger jag till min tredje mapp. Här under finns en fiffig funktion, för här kan jag välja om mappen ska vara aktiv eller inte. Och aktiv, det betyder helt enkelt att den är synlig och tillgänglig för studenter. Och inaktiv, det vill säga aktiv nej, det betyder att mappen är helt osynlig för studenter, medan däremot alla lärare kommer åt den. Så det är ett jättebra läge för mappar där du fortfarande håller på att bygga upp innehållet. Och när du väljer att en mapp ska vara inaktiv och spara den, så ser du att den kommer att se lite annorlunda ut här ute. Den får en ljusare ikon och en kursiv text. Och det kommer också bli så att när jag senare lägger till material i den här mappen så kommer It's Learning som standard att föreslå att det ska vara inaktivt. När jag så småningom är klar med den inaktiva mappen så kan jag allra enklast bara gå upp till huvudmappen för min kurs som ligger här. Och så ser du att jag kan klicka på ja där för att aktivera mappen. Och då kommer It's Learning också att fråga mig om jag vill aktivera allt material som ligger i mappen. Så det här är alltså ett smidigt sätt om du vill börja bygga upp ett material inne i kursen men inte vill att studenterna ska se det riktigt ännu.